Vägglus är ett litet skadedjur som är ungefär lika stort som en platt äppelkärna. De bosätter sig i våra möbler och kommer fram när vi sover för att suga blod, vilket ofta kan ge kliande bett. Några tecken på att du kan ha blivit drabbad av vägglöss är om du plötsligt får kliande bett som uppstår efter du har sovit, eller om du ser krypande insekter i sängen, eller om det är så att du ser svarta prickar som är avföring från vägglöss. Ser ungefär ut som en svart bläckpenna på lakanet. Om du misstänker att du blivit drabbad av vägglöss så ska du kontakta din hyresvärd. Hyresvärden lägger i sin tur en arbetsorder till skadedjursbolaget som de samarbetar med. Skadedjursbolaget kommer sedan att kontakta dig för att boka en tid för inspektion. Om du är osäker på om du blivit drabbad av vägglöss eller inte så är det alltid bra att ringa en gång för mycket än en gång för lite. En sanering kostar ingenting för dig som hyresgäst. Om en skadedjurstekniker har varit inne i din lägenhet och inte hittat några spår av vägglöss så kan man ta in en specialutbildad sökhund för att hitta eventuella levande vägglöss. När du misstänker att du har fått vägglöss, gör en felanmälan på mina sidor. När vi har fått in felanmälan så skickar vi den vidare till saneringsbolaget. Saneringsbolaget kommer att kontakta er och det är väldigt viktigt att ni följer deras instruktioner. Efter saneringen i er lägenhet så kommer vi gå in med specialutbildad hund för vägglöss för att säkerställa att er lägenhet är vägglussfri. Vid minsta misstanke om vägglöss, kontakta Platen. Hellre en gång för mycket än en gång för lite. Att sanera en lägenhet kostar er hyresgäster ingenting.